Hej, mitt namn är Sulten. Om inte du äter kommer jag att korsa dig i ditt humör. Höj spänt ledning. Kör på han. Tuta! Och så är det väldigt viktigt att vi blandar väskorna i riktig rekkefölje. Tar du fel väska nu så smäller. Gör den bruna. Nej, den gula. Du klarar det inte. Sista tuppen nu. Du klarar det inte. Det enkla är ofta det bästa. Vi är nödda att snacka om produktiviteten din. Ja, men jag hjälper ju till på alla områden. Jag vet du tror det, men andra berättar något annat. De andra har något mot mig, jag vet det. Ja. De andra gör absolut ingenting. Vi måste få tag i någon ny konferensierare. Men vad med Ola? Ola? Vi kan va seriöst inte intervjua Ola. Ja, nej, jag ser ju den. Ser den, ja, det var på tide. Nora har ignorerat mig hela uka och de två andra tror jag har fått med sig att jag är konferensier en gång. Ja, jag ska prata med dem. Ja, gör det. Hvis ikke så streike. Jeg har hjulpet til hele uka. Du kan da ikke streike. Vet du hva? Det gjør jeg faktisk. Dette kan vi sikkert ordne opp i. Men vi trenger noen å intervjue. Og jeg er veldig lei av å intervjue kunstnere. Og Oddbjørn bare tuller, og Leander bare... Ja. Slapp av. Jeg skal se på det. Se på det? Du skal bare se på det? Det var jo ikke det jeg mente. Om du ikke sparker Oddbjørn i puet, så gjør jeg det selv. Jeg tror ikke det blir nødvendig. Nei, så hva blir vår oppgave da? Nei, si det. Jeg vet rett og slett ikke om vi trenger dere med. Jeg vet ikke helt om det funker, jeg. Greit for meg. Lenger, det har aldri funket. Jo, det er kanskje like greit det. Nei, men da så. Noen forhold. Bare liv ut. Men kanskje ikke konferensierer.